Vänta, vänta, vänta. Stopp, stopp, stopp. Kolla på hela videon. Snälla. What's up allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag så ska vi snacka lite, vi behöver prata och jag behöver få ut mig lite tankar och hur jag tänker, och jag är så intresserad av att höra hur ni tänker. Med titeln som ni har sett, om jag slutar med YouTube. Jag funderar på det, jag funderar på att sluta med livestreaming på YouTube. Jag vill fortfarande lägga ut videos. Jag vill göra let's plays, jag vill fortsätta redigera och att ni ska kunna kolla på det. I den mån och den tid jag har. Saken är att YouTube är sönder. Det är helt broken. För som det ser ut idag så har jag... Jag får inga tittare, för folk får inte notiser när jag går live. Hur mycket ni än trycker på ringklockan, hur mycket jag tjatar om att ni ska klicka på ringklockan, så får ni inte notiser. Och det märks när jag livestreamar. Det är flera gånger som folk skriver till mig att fasiken, var du live idag? Jag fick notis nu och då är det 8, 9, 27 timmar senare. Och det suger, det är astråkigt. Hade YouTube funkat som tanken här och som min tanke var från början, som det var i början även, så hade jag jättegärna varit kvar, och jag vill vara kvar om det egentligen löser sig. Men jag har ändå försökt och jag har ändå väntat nu ett bra tag på att det ska bli bättre. Men det blir inte bättre. YouTubes algoritmer fungerar på ungefär så sätt att om jag lägger ut videos varje dag, jag livestreamar vid samma tidpunkt varje dag, har ett schema, så blir jag prioriterad. Ni ser det, nya personer ser det, ni får notiser och nya personer få upp det i flödet. Jag blir rekommenderad på den här lilla menyn som är jämte videosarna helt enkelt, eller på andras livestreams och så vidare. Där dyker jag upp om jag har ett schema typ. Nu är det så att jag har inte tid, jag har två barn, jag har hus, jag har jobb och allting runt omkring detta, vilket betyder att jag kan inte lägga ut videos varje dag. Jag hinner inte lägga ut videos varje dag. Jag hinner inte livestreama varje dag. Och det betyder också då att jag blir inte sedd. YouTube prioriterar inte mig och min kanal för att de ser inte att jag gör rätt. Även om jag tycker det och många av er tycker det också. Det gör i sin tur också att folk som inte är inne på mig, som kanske då har missat eller inte haft tid eller inte fått notiser, de har inte varit inne på mina streams eller kollat mina videos på någon vecka eller två eller en månad. Då funkar YouTube också så att då tror de att det är inaktiva konton. De tittar inte på min kanal och därför så blir de avprenumererade. Det är också en jättestor idiotigrej som YouTube tycker är bra, som vi andra tycker är helt värdelösa. Men jag tappar subs, jag växer inte för att då notiserna går inte fram, folk avsubbar och blir avprenumererade vare sig de vill eller inte. Medan jag inte får några nya på grund av att ingen ser mig och ingen hittar min kanal. Återigen, jag vill jättegärna fortsätta göra videos för jag tycker det är skitroligt att redigera. Jag tycker verkligen om ert engagemang, era likes, era kommentarer och allt detta. Men jag kan inte göra det på ett schema och därför återigen så blir jag inte prioriterad. Så därför funderar jag helt sonika på att gå över till Twitch. Börja livestreama där. Det finns mycket positivt, det finns jättemycket negativt. För det första då att jag är inte van, jag förstår väldigt lite på Twitch. Jag vet inte hur man gör knappt, jag behöver sätta upp hela min profil där. Jag behöver ändra hela mitt Streamlabs OBS, alltså det programmet man streamar med som jag har på den skärmen där borta. Där behöver jag ändra, jag behöver fixa, jag behöver... ordna i ordning allting där. Så det är mycket arbete. Men jag tänker så här, jag har pratat lite om det i livestreams och så vidare. Folk säger nej, inte Twitch. Ett par säger ja, absolut Twitch. Till er som säger ja, det är bara att gå in och följa mig direkt.
Det är twitch.tv/jastanktv. Jag ska byta namn, men det får jag göra om 2 månader. Och till alla er nya på Twitch, så här enkelt är det. Vi får ju lära oss ihop. Jag behöver lära mig, ni behöver lära er. Och jag vill jättegärna höra era kommentarer och era tankar kring detta. Så droppa så många kommentarer ni vill, så jättemycket. Vad ni tänker och vad ser ni problemet med Twitch? Och var det bättre med YouTube? Var det sämre med Twitch? Och även ni som tycker Twitch är bättre, ni får jättegärna kommentera så att jag hör vad som är bättre, vad som är sämre och så vidare. Det finns många positiva grejer också, som jag har sagt. Till exempel att man kan hosta, man kan raida. Det funkar supermycket bättre på Twitch än vad det gör på YouTube. För att då skickar man alla, och det är bara jag gör en grej och alla hamnar på den nyas kanal till exempel då. Istället för som på YouTube när man raidar, det hänger med 2 stycken och sen så är det en raid. Typ, jag säger till er att ni ska gå in där. Det funkar inte riktigt så bra. Twitch är också en plattform som är designad endast för gamers och livestreaming. Det är lättare att hamna på olika... Så här, ja, jag vet inte vad det heter på Twitch än, som jag sagt, vi får lära oss ihop. Men jag tror att jag har lättare att komma högre upp och visas lite, eftersom jag hoppas att ni tittar på mig för att jag är jag och inte för att jag spelar Fortnite Custom Games. Utan att många av er vill följa med över till Twitch. Så att nu, pausa jättegärna videon, gå ner i beskrivningen, klicka på länken till min Twitch-kanal och följ mig. Det finns ett litet hjärta högst upp till höger någonstans där det står följ eller något i den stilen. Jag kommer länka i beskrivningen. Ni kan även skriva bara www.twitch.tv/jastanktv. Jag vill se intresset och jag vill se hur många som kommer över och hur mycket skillnad vi kan göra med en sån här video, bara att vi kanske då börjar växa redan innan jag går över. För allting är inte fixat och jag vill börja göra som Skäggfobi gjorde, att jag livestreamar på båda plattformarna. Det är min tanke också, jag ska börja med och testa av det lite grann. Så kan vi diskutera mer på livestreams. Som jag sa, jag vill jättegärna höra era tankar, era funderingar, vad ni tror och tycker och tänker. Så lämna jättegärna en tumme upp och en tumme ner på denna videon. Lämna återigen en kommentar vad ni tycker och tänker. Snälla. Jag vill höra. Jag är jätteintresserad av det. Och återigen, min kanal håller på att dö på grund av att algoritmerna på YouTube inte funkar som de ska. Hade det funkat och att ni får notiser och att ni får... att nya personer hittar och att man fortsätter att växa så här som jag har gjort tidigare, då hade jag inte haft några problem att stanna kvar på YouTube. Men som ni ser, alltså, på 2 dagar, 3 dagar har jag tappat 50 subs bara för att de har inte fått notiser säkert. Sen är det kanske någon som inte vill kolla längre och det är helt fine. Det här är inte meningen att vara en gnällvideo, utan om de flesta av er tycker att jag ska fortsätta på YouTube så gör jag det. Återigen, jag uppskattar verkligen varenda en av er, men när det är så här på YouTube så går det liksom inte. Det är skittråkigt. Jag vill vara kvar. Jag vill inte sluta med YouTube. Och jag vill inte sluta livestreama på YouTube egentligen heller. Jag vill fortsätta växa på YouTube. Men i den här takten och som det går just nu, så länge de inte ändrar på det, så går det inte. Jag älskar verkligen alla er. Så återigen, tack som för att ni stöttar mig och följer mig och kollar på mina livestreams när ni väl får notiserna och att ni väljer att vara och hänga hos mig. Det är så jäkla uppskattat. Jag har så mycket kärlek till er. Så jag hoppas återigen att ni vill följa med mig till Twitch och följa med på den resan och se vad vi kan ta oss. Vi lär oss tillsammans. Tumme upp! Prenumerera om du är ny, så hörs vi i nästa livestream. Ha det gott, hej!